Game Gamer. Vad är det jag gjorde igår? Det minns jag inte. Mitt huvud är tungt, men inte min kropp. Min kropp, den är tyngdlös. Vad jag än drack igår måste det vara orsak till mitt tillstånd. Vad har hänt? Jag minns bara fragment av något som liknar drömmar, men som ändå är verkligare än det tillstånd jag befinner mig i nu. Jag känner ömhet för den kvinna jag ser sitta bredvid det jag antar är jag själv. Hon sörjer. Om jag ändå kunde trösta henne. Hon hör mig inte. Och om hon så gjorde visste jag inte hennes namn. Jag befinner mig inuti kvinnan. Du skulle bara inte ha lämnat mig på det här viset. Jag ser genom hennes ögon och jag kan höra hennes tankar. Undrar om jag kan ta mig in i pigan också. Vem skulle kunna ha lugnande medel? Jag kan inte göra annat än att bida min tid. Försöka fullfölja människornas önskningar.
Det var för Anna att stiga på. Sannoliken en bedrövlig dag. Finner Anna någon anledning till att leva? Nattsvart, så långt jag kan se. Men stig på. Stå inte där och tveka. Låst. Kan det finnas någon som har en nyckel? Anna? Var har Anna sin dotter då? Hon är nog ute och springer. Som vanligt, tror jag. Det är riktigt det. Anna måste låta flickan vara i fred. Det är inte bra att låta flickan göra grovarbete.
God dag, Jona. Är det inte självaste Anna man får besök av? Varav denna ära? Äsch, inte behöver han göra sig till för vanligt tjänstefolk, inte. Anna underskattar sig själv. Det har hon alltid gjort. Hon är inte född i det finaste av hem. Men vem vill vara det en dag som denna? Ja. Karl hade sig själv att skylla. Att högmod går före fall. Det vet ju vi som kan betrakta fallet nerifrån. Högmod? Han har så rätt. Ja, visst har jag. Att jag tar kontroll över deras liv verkar ta kraften ur dem. Det är också märkligt att endast en del verkar vara mottagliga för, och endast ibland. Vad är det där? Något som glimmar. Det måste jag undersöka. Om jag bara kunde se det bättre. Om det bara fanns ett sätt att ta sig över. En vägg som verkar murad för inte allt för länge sedan. Vad kan finnas bakom den?
Och nu då? Jag skulle behöva något mer. Det här rummet, det är så bekant. Kan det vara mitt? Så måste det vara. Förmodligen är det rum jag fick mig tilldelat vid min ankomst. Då är det här alltså mina saker. Så jag hade ett uppdrag av vårt lands kung. Ett hemligt uppdrag. Men varför stannade jag till här? Det måste ha funnits en anledning. Om jag bara kunde hitta den så kanske jag fick ytterligare svar. Sigillet. Det känns så bekant. Jag har alltså utrett mordet på en målarmäster och nu försöker jag hitta den som tagit mig av daga. Så Anna var alltså inne i mitt rum. Och vi grälade. Skulle hon kunna ha tagit mitt liv?
Låst. Kan det finnas någon som har en nyckel? God dag, herr. Vad vill Anna? Ni har möjligtvis inget lugnande medel. Jag kommer för att Kristina inte mår så bra. Kommer hon att störa mig för att få lite örter? Nej, får hon att söka hjälp på annat håll. Men hur ska jag? Se så. Låt mig nu få arbeta i fred. Pigan verkar vara för rädd. Men ser man på. Kom och slå dig ner. Nej, jag har inte tid. Tack. Det var värst vad alla beter sig märkligt. Artigt skulle man kunna kalla det. Säg mig, mår Anna inte bra? Jo, tack. Jag mår bra. Jag tror Anna ljuger och sprider falskt sken av en anledning jag ej känner till. Anna har ju inte fått någon kopp över mig, ej heller någon örfil. Och så sant jag känner min piga rätt, så är det något som inte står riktigt rätt till. Tala nu klarspråk, säg rent ut vad hon vill. Det var egentligen inget. Nå, men gå så, besvära mig inte mer. En promenad för att hålla sig undan alla här ett tag. Ignis. Vad kan det betyda? Jag får undersöka det senare.
Nå, ville Ludvig något? Nej, oh nej, låt mig inte störa. Så, vad gör vedhuggaren en dag som denna? Har han hittat några kadaver idag? Harar? Sorkar? Eller rent utav ett människolik? Jag gör inte människor. Sorkar och grisar och gäss och hundar och hönor och tuppar och vildsvin har jag. Inte människor. Människor luktar. Segt kött, sött och segt, inte bra. Maskar i tarmar och galla. Tuggigt, knastrigt, ruttet, inte bra. Luktar illa. Osmakligt, men ganska poetiskt. Patetiskt är ett annat ord. Säg mig, var i ligger tjusningen i att bevara döda djur? Är mjuka och snälla. De behöver bli omhändertagna. Jaha. Självklart. Naturligtvis är det så. God dag. Ludvig håller vad han lovar. Visst gör han det? Ludvig? Idiot. Inte nu. En annan gång. Kanske idé att återkomma senare. Vedhuggaren är inte här. Jag talar inte med dig. Anne är väl inte ond på mig? Ond? Efter det som hände igår. Det blir jag som får skulden för det här.
Jag har talat med greven och grevinnan. Vi har beslutat oss för att hålla tyst om det här. Gå nu. Vem skulle kunna ha lugnande medel? God dag. God dag. Kallar Anna detta för en god dag? Aldrig har den varit värre. Så? Vad har Anna på hjärtat? Är det den lille? Den lille? Ja, ni är väl två? Två, nej. Jag har minsann aldrig gått och varit oanständig. Aldrig har jag varit med någon annan än min avlidne make, det ska hon veta. Märkligt. Det är fru Karl Baner. Hon har problem med sina nerver. Och det vill Anna att jag ska bota. Lider hon av sorgekval finns det ingen bot i hela världen. Bedövning kanske, men ingen bot. Vad har hon att erbjuda? Inte visste jag att... Anna menar att hon inget har med sig. Eller att hon tappat något på vägen hit kanske. När Anna återvänder nästa gång. Vill jag känna lukten av något ätbart. Är det förstått? Så. Gå nu. Och var försiktig på din väg. Vad skulle det kunna vara? Kanske... Och nu då? Det måste fattas någonting. Undrar vad det kan vara. Den där kannan verkar innehålla något. Och nu då?
Vad har hon att erbjuda? Anna har ett sinne för att göra de rätta valen. Välja de rätta ingredienserna. Så vad var det nu? Lugnande medel, inte sant? Anna förstår att... jag känner... att vi har en tredje person ibland oss. Som lyssnar på oss. Iakttar oss. Det är inte så att jag är ovan vid att ha ett annat sorts folk kring mig. Annat sorts folk? Han vill oss inget. Det är det som skrämmer mig. Anna får återkomma någon annan gång. Varsågod. Jag hoppas att hon nöjer sig med detta. Mina krafter är nu slut. Här, ädla fru Kristina. Ta nu och drick det här så kommer Kristina att känna sig mycket bättre på en liten stund. Varsågod. Tror Anna att det är detta jag behöver? Något lugnande? För att dämpa min sorg? För att döva min smärta? Slöt jag mina ögon? Slöt jag min mun? Intalade jag mig att min smärta vore någon annans? Så svär jag dig, Anna, att så sant min kärlek var räkta, skulle min sorg vändas till vrede, och min enda vilja vore hämnd. Hämnd? Men goda fru Kristina tror väl inte... Vad jag tror är min ensak. Men någon dryck behöver jag inte, så lämna mig nu ensam. Ja, jag ställer den här ifall fru Kristina skulle behöva... Anna behöver inte besvära sig. Så gå nu! Om Anna verkligen vill vara till någon hjälp, så lämnar hon mig ensam.
Otack är världens lön. Om Anna kunde föreställa sig hur det är att vara ute i krig. Att aldrig veta om man kommer att överleva. Om man någonsin kommer att återse sitt hem igen. Ändå är det man tänker på. Det enda som betyder något. Det enda som får en att fortsätta. Det är inte äran som driver en. Det är inte hungern som driver en. Det är inte vansinnet. Det är hoppet om att få återvända. Om man ser sina kamrater förblöda till döds. Man själv äter rått kött från ruttnande hästkadaver för att hålla sig levande. Då tänker man inte längre. Finns inte tanken längre. Det finns här. Hemma. Jag undrar hur det går för min vän. Hon glömde smycket. Vad för något? Hon glömde det. Hon hade stor chans att få det, men miste nästan sitt liv. Hon såg inte att den andra väntade på bytet. Vem pratar Maria om? Hon satt där uppe ett kort tag, sen måste hon fly. Om jag förstärkte min syn, kanske jag skulle se det tydligare. Det är verkligen trevligt att er snod återvänt. Vad är ett slott utan en herre? Ska herr greven inte stanna en stund? Ett glas brännvin kanske? Det skulle verkligen smaka. Tja, jag känner mig inte riktigt bra. Känner mig lite underlig. Kanske endast en sup kan bota gårdagens bekymmer. Jag tänkte låna kikaren. Jag beklagar, men er högvälborna hustru, grevinnan var här, skulle... Är det meningen att jag ska behöva göra allting själv? Hur går det med ljusfångaren då? Det är under arbete. Jaha, ja, ja, ja. Jag återkommer väl då? Kanske idé att återkomma senare. Jag tänkte låna kikaren. Jag vill inte på något sätt vara oartig. Men jag har som princip att aldrig låna ut några av mina dyrbara redskap. Såvida herr greven inte stoppat undan något av det där rökat. Om jag bara visste var. Kanske idé att återkomma senare. Nu finns en möjlighet att se sig omkring.
Jag tror visst att greven har missförstått mig helt. Som jag sa är kikare dyrbar tingest som ligger mig varmt om hjärtat. Bara tanken på att förlora den skulle krossa mitt hjärta. Och inte bara det. Förlåt. Jag vet faktiskt inte vad som flög i mig. Ja, ja. Vi låter det vara för den här gången. Jag ska ge dig en ny möjlighet om du kommer tillbaka med tobaken åt mig. Återvänd inte utan den. Ritningar på slottet. Har jag varit överallt? Hon är ute. Då har jag chans att se mig omkring. Han sa någonting om rökat. Kan det vara det? Titta här vad jag hittade, va? Ja. Av den finaste sorten. Halva jordklotet får man åka för att få tag på denna sortens varor. Inte riktigt. Men nästan. Nära på. Jag tackar så mycket. Nu finns en möjlighet att se sig omkring. Samma som sigillet. Måste försöka få tag i det. Vad behöver jag? Vem kan hjälpa mig?
God dag. Jag ska behöva en krok, och det på en gång. En krok skulle jag väl kunna klara av. Och vad har greven att erbjuda för mina tjänster? Vilken fråga. Är det inte under mig han är anställd kanske? Naturligtvis. Eller under grevinnan om man vill. Men är arbetet hårt, måste man styrka sig. Det förstår nog greven. Jag har inte kommit hit för att slåss. Ge mig nu kroken. Jag har ingen krok. Men om greven har tid att vänta, så ska jag se vad jag kan göra åt saken. Kanske är det att återkomma senare. Nå, hur går det med kroken han lovade mig? Vilken krok? Kroken? Jag bad honom göra en krok. Har han redan glömt det? Om greven har tid att vänta, ska vi se vad vi kan göra åt saken. Kanske är det att återkomma senare. Smeden har väl gått och lagt sig någonstans. Och nu då? Måste samla allt jag behöver här. Men jag tar mig väl ett glas ändå. Varsågod. För god hälsa. För god hälsa. Greven måste ha ett utmärkt smaksinne. För god hälsa. För god hälsa. Frisk luft och lugn och ro. Det är vad en diktarsjäl behöver.
Står Ludvig och spionerar på mig? Nej, naturligtvis inte. Om Ludvig ändå är här så kan jag passa på att fråga. Jag är egentligen upptagen på... Jag tänkte fråga om Ludvig skulle vilja ta med mig ut på en rotur någon kväll. Ludvig behöver naturligtvis inte svara nu. Men jag är så uttråkad. Och greven verkar inte ens se mig. Jag vore väldigt tacksam om Ludvig ändå ville ge mig ett svar så fort som möjligt. Bäst att undersöka att ingen misstänker något. Hon vill inte ta den. Behöver den inte. Hon vill inte ta den. Behöver den inte.
Smycket. Bäst att lämna det till Kristina. Min käraste fru Kristina, jag beklagar det som inträffat. Är det någonting jag kan göra för värnaste frun? Ja visst ja, jag höll ju alldeles på att glömma. Det här måste tillhöra Kristina. Hon borde vara mer försiktig när hon sträcker sig ut genom fönstren. Det är lätt hänt att man tappar balansen. Det är hennes initialer, inte sant? Min kära make, min älskade. Vår sista tid tillsammans. Kristina, min hustru. Smycket du en gång gav mig. Hur ska jag kunna få kontakt med dig? Tid för ett besök på hemlighuset. Ursäkta, kära fru grevinna. Det är meningen att sitta och gråta. Det är bara... Ingenting är längre sig likt här på slottet. Jag vet inte om jag orkar hålla det hemligt längre. Snart kommer någon ändå få veta. Jag förstår inte vad Anna pratar om. Om det är så att Anna är överansträngd är det nog lika bra att hon vilar upp sig. Göra rent i härskapets rum. Tillreda mat. Ta undan från gårdagens festligheter. Pigan måste ha tagit den. Undrar var den passar. Greven, min egen bror.
mystiska tecken, alkemi, det vise sten, inringade tecken. Varför? Jag grälade med min bror. Sen var det festen. Min brors välkomstfest. Sen, vad hände sen? Anna måste ha varit inne i mitt rum när jag kom dit. Vad ville hon mig? Var har Anna varit? Äsch, det spelar ingen roll. Anna får gärna stiga på om hon önskar. Är Anna kvar ännu? En sak till. Om Anna hörde ett gräl mellan min kära make herr Greven och hans bror herr Karl, så måste Anna glömma allt som sagts. Är det förstått? Det måste finnas ett annat sätt att öppna den.
En bit papper som förklarar hur denna livets nyckel ser ut. Jag bör nog ge den till min kära hustru. Två testamenten, nästan identiska. Vi hade grälat. Om detta, kan det vara min egen bror som har mördat mig? Till mig? God dag, fru Kristina. Jag kommer för att... Tack, Anna. Det är bra så. Om inte Anna har något särskilt ärende skulle jag föredra att få bli lämnad i fred. En tingest som upphäver döden. Det finns alltså hopp för mig. Ingenting att visa greven. Det är lika bra att Eschenord inte vet någonting. Det här rummet är skrämmande trots dagsljus. Jag önskar att jag kände det bättre. Sådant som man känner skrämmer ju inte. Våg och kulor. Den lämnar jag kvar.
Våg och kulor. Våg och kulor. Jag behöver någonting för att kunna se. Aha, en halv ritning. Den ska Kristina få. Konungens män är alltså ute efter grevinnan. Intressant. Grevinnan har hemliga konspirationer. Sånt hon inte vill ska nå fram till kungen. Blev hon rädd för att bli avslöjad? Skulle jag kunna ha hotat henne? Varför har han gömt undan de här? Konungens män är alltså ute efter grevinnan. Intressant. Thank you.
Den lämnar jag kvar. Jag tror poeten har något som jag behöver. Inte sant? Jag förstår att greven behöver avreagera sig, men tar han inte i lite väl mycket nu? Jag ska säga Ludvig, att jag har mycket svårt att tro att det skulle vara Anna som ligger bakom Karls död. Jaha. Känt Anna i flera år. Jag är säker på att hon aldrig skulle göra något ont mot någon. Men poeten, poeten känner jag inte. Jag minns bara att jag själv var närvarande och vittne hur det gick till. Men greven kan ju själv höra med Anna vad hon har att säga. Om en pigas ord väger tyngre. All spänning gör mig orolig. Finns det någon person som inte tappat besinningen helt? Hallå där! Kom hit! Tyckte jag såg en räv. Den bara låg där, varm och mjuk. Det var alltså därför han försökte undvika mig. Det var hans uppgift att undvika faran. Ni uppfattar mig alltså som farlig. Låg där och väntade på att bli omhändertagen. Men när jag kom fram visade det sig bara vara lite mossa på en tuva. Kom in. God dag. Jag tänkte... Vänta! Jag skulle... Det som har vandrat sin väg rätt får ro i sina vilorum. Vad vill ni? Jag kommer för att ta reda på vem jag är. Jag har förlorat mig själv. Förlorat meningen med mitt liv. Jag förstår vad greven menar. Er själ kräver utrymme. Ett utrymme ni nu måste dela med någon annan. Jag antar att det inte längre är en hemlighet att jag och grevinnan lever våra liv skilda åt. Tala inte mer. Ni förvränger sanningen. Ni ser den inte längre. Vi låter korten säga det vi själva inte ser. I det förgångna ser jag en seriös romans. I nuet ser jag minskade arbetsbördor. I framtiden ser jag skandal och svek. I det förgångna ser jag kätteri, anklagelser eller slitningar i familjen.
I nuet ser jag kärlek och lycka. I framtiden ser jag svartsjuka, sjukdom och penningabekymmer. I det förgångna ser jag en vänlig och hjälpsam mörkhårig kvinna. I nuet ser jag en glad och munter mörkhårig älskarinna eller älskare. I framtiden ser jag en hetsig, enveten och ljushårig man. Om jag bara visste vad som var fel! Tankarna sträcker sig i flera led. Någon gång har jag upplevt något liknande. Men aldrig så kraftfullt som nu. Här. Ta den. Greven kommer att behöva den bättre än jag. Men skynda er härifrån nu. Nästa gång greven kommer tänker jag inte öppna för honom. Det kan jag inte. Så ni får lova att inte komma tillbaka. Adjö. Inte mycket till spådom. Vad ska jag ha den här till? Bäst att lämna den till Kristina. Kristina kanske har behov av den här. Tack. Om det inte var någonting mer, kan greven gå.
tränger på mina behov. God dag, mitt kära barn. God dag. Vad gör Maria då? Får hon lov att vara i poetens rum? Med fru grevinnans tillåtelse. Naturligtvis, så länge hon inte rör något. Ignis, vad kan det betyda? Jag får undersöka det senare. Förfalskningar. Varför? Kan han ha förfalskat brev jag upptäckt på min vandring? Noter. Grevinnan kanske delar sin make herr grevens åsikt. Grevinnan kanske också misstänker att det var jag som låg bakom herr Karls död. Inte Anna, utan jag. Är det riktigt? Ja, i detta fallet delar jag min makes åsikt. Fru grevinnan och herr greven har alldeles rätt. Visst är jag den skyldige. Men inte heller jag trodde att mördaren skulle gå fri. Annas motiv till att mörda Karl var allt för bristfälligt. Det inser även jag. Inte skulle Anna döda för ett simpelt smyckes skull. Och självfallet skulle det snart uppdagas att jag var den som stulit smycket. Det är förfärligt. Åh ja! Så förfärligt var det nog inte. Inte heller grevinna var särskilt förtjust i herr Karl. Dessutom gjorde jag faktiskt en god gärning när jag räddade Anna ifrån hans brunstiga avsikter. Inte sant? Maskina, klavikula, världen, platser som...
Poeten. Det är alltså poeten som mördat mig. Jag vill se vad som finns bakom väggen. Vad kan finnas här? Vad kan finnas här? Så det var det som krävdes. Den sista biten i detta svåra pussel. Ska vi förenas nu, Kristina? Vi måste skynda oss. Han är med på spåren. Och denna fantastiska maskin. Du har nu alla delar. Hjälp mig bara sätta ihop dem. Sen ska vi vara tillsammans igen. Allt är annorlunda nu. Kristina, min älskade. Nu kan du äntligen hjälpa mig. Vi måste starta klavikulan. Maskinen. Göra allt ogjort. Ge mig livet åter. Skynda, tiden är knapp. Jag tror att det är bråttom. Vi måste hitta något som kan hjälpa oss. Stenen har tappat sin energi. Det kanske går att leda in ny energi. Om vi lyckades samla ljuset och leda det in i smycket. Jag har sett en sån konstruktion någonstans. Det är jag säker på.
Någon har brutit upp det hemliga utrymmet och tagit ljusfångaren. Skynda tillbaka! Jag hörde något i korridoren. Det är poeten. En sån sällsam tystnad. Vart har alla tagit vägen? Har alla försvunnit? Sover alla? Jag förstår att det är du, ädla fru Kristina, men det är för sent. Snart har jag evigt liv. Det som din make, den hastigt avlidne herr Karl, också sökte. Fru Kristina var för långsam. Eller är det herr Karls vålnad? Jag känner ditt intresse för klavikulan. Och där fungerar det. Nu kan ingen stoppa mig! Farväl min sköna hustru. Jag förstår att jag är fördömd nu. Jag är inte död, men inte levande heller. Ska jag stanna i detta tillstånd för evigt? Jag hann inte. Jag förstår att det är du, ädla fru Kristina, men det är för sent. Snart har jag evigt liv. Det som din make, den hastigt avlidne herr Karl, också sökte. Vaga minnen. Fragment. Den blekgrå skuggan har vikit undan nu. Mitt liv behöver inte längre något mål. En tunn tråd i ödets skira väv har gått av. Ett annat har spunnits. Märkligt. Allt jag strävat efter går mig plötsligt förlorat. Jag lämnar dig nu, min kära hustru. Ta väl hand om din gåva. Jag hade en önskan om att kunna få dela den med dig. Men ödet ville annorlunda. Drivna av vår vilja tror vi oss kunna påverka. Men vad är vi annat än spelbrickor i ett större sammanhang?